teraz patrzę, a rok studia i ład. Much more, Olivia Dallas, oh, sweet Nanny. Thanks for your guest, all friends, of course, the one named East Stadium Arena, Umeå. Thank you.
Yeah!
sin första val. Dock ett bra val, vilket innebär att vi får två stycken straffkast. För de finns med att tacka Gustav Sundström. T-shirts. Thank you.
skottförsöket har påbörjat. Därför bollen vid sidan. Thank you.
Oavsett om det är skottförsök eller inte, vilken är kvist? T-shirts!
Thank you.
Ingeborgs. In kommer nummer 5, Emil Salo.
Liga van Nick Morris. T-shirts.
Raffkas, vi vann ju fan oavsett att det små försöker inte. Bygglinjen nummer 15. Men ni, hej då. T-shirts. Go, Chris, go!
inte kollat ännu. Det är nu börjar närma sig 10, för det då låter det är Thank you.
Thank you.
Kraft EY. Och kvällens matchbollssponsor Axi Taxi 131 000. Vi tackar Umeå Basket för besöket och önskar dem lycka till i den fortsatta basketligan. Önskar ni alla en fortsatt trevlig kväll. Jag önskar er alla fortsatt trevlig kväll.